och länge. Fast som alla vet så vill muslimerna här i Dalarna bygga en moské i centrala Borlänge. Det vill säga, personer som överhuvudtaget inte ska befinna sig i landet ska få bygga för dem en helig boning. Vi Sverigedemokrater är ju som ett demokratiskt parti naturligtvis för religionsfrihet. Men i Sverige gäller religionsfriheten bara för svenskar. Och ingen ska någonsin försöka inbilla sig att det är för några svenskar denna moské ska bygga. Nej, det är faktiskt personer som överhuvudtaget inte ska befinna sig här. Även om flera stycken av de så kallade kulturberikande muslimerna har förlänats svenskt medborgarskap av mer eller mindre galna makthavare. Nej, muslimerna som vill förstöra utsikten i våran fina stad, det är uteslutande personer som borde befinna